Ligg stilla så jag kan. Du är lite baktung. Kom igen, Madeleine. Get back up again. Nu. Vart är vi någonstans? Vi är mitt ute på fjället. Nej, jag skojar. Nu börjar jag inte med det fjället. Nej, vi har ingen aning om vad vi är för att erkänna. Vi är inte ute på fjället, men vi är mitt ute i vildmarken. Det stämmer. Norrland. Så kan man ju säga. Vi är ju här med Emilia. Tada! Emilia driver sin YouTube-kanal, Emilias jakt på smaker. Där hon lägger stort fokus på matlagning men också på jakten. 2019 kom hon trea i Sveriges mästerkock och efter det hunnit släppa en egen kokbok. Samtidigt jobbar hon hemma på gården i Silsjönäs tillsammans med sin familj. En tuff brud som nu har dragit med oss ut på toppfågeljakt. Jag tror att ni där ute kanske vet vad vi ska göra. Vi är här för att jaga toppfågel. Om inte det syns så, ja, det syns ju ganska klart att vi ska göra det eftersom vi är i vitt kamo idag. Yes, vi är så glada att vi får vara här. Det är jättekul att ni är här, tycker jag. Ni är så välkomna. Tack, och du är ju pro på det här. Ja, du ska ju lära oss ett och annat idag, med andra ord. Ja, men det kommer bli mycket skidande. Ja. Precisionsskytte. Så det hoppas jag att ni har tränat på. Mm. Och konditionen. Ja, det är kanske den är med. Men den är med. Den är med. Härligt. Och kanske lite mat. Det blir lite mat också, det lovar jag. Ja, vad roligt. Så härligt. Ja, det ser vi fram emot. Det är, hur kallt är det? Typ 15 minus? 20? Ja. Någonting? Ja, när vi kom i natt så var det ju runt 27 minus på vissa ställen. Ja, det var jävligt kallt natt. Ja, det var extremt kallt. Men vi tog oss fram, vi kom ju fram ungefär vid ett. Ja. Och nu står vi här redo mer än någonsin. Vi är fullmunderade med kläder och skidor och allting. Och varken jag eller Madeleine har ju jagat toppfågel förut, så det här är ju helt nytt för oss. Och det känns jätteudda att vi är på jakt, men det är också helt underbart. Det är ju fantastiskt väder idag, måste jag ju säga. Vi har ju förutsättningarna med oss. Ja. Men du, ska vi fortsätta framåt nu då? Nu skidar vi iväg och ser om vi hittar någon tjäder. Ja. Får värma lite. Det gör vi. Hur mår du? Jag är förvånansvärt på benen. Ja. Ja, man blir kall snabbt. Ja, men man blir det. Herregud, det är rätt kallt. Hur kallt tror du att det är? Det är väl kanske en 16 grader kallt nu. Vad är det som står på menyn? Idag blir det lite gulaschsoppa på gårdens nötkött. Gud, så det blir lite tunnbrödmackor och varm choklad. Karo, hur mår du? Jag mår bra. Alltså, ja. Inte för att skryta, men det känns som att vi precis har kommit igång. Wow! Wow!
inte en enda tjäder i sikte. I kroppen måste jag måste säga det, jag måste, ja. Träningsverk är ljumskarna och armarna. Vet vi hur långt vi körde igår? Säkert en mil. Ja, tror du inte? Det var nog 7-8 kilometer i alla fall, tror jag. Ja. Nu ska vi alltså ut på dag nummer 2. Ja, andra försöket. Det är lite mer molnigt idag, ja, men det kan vara bra. Det också... kunde vara bra, det är, inte, är det lika kallt som igår? Det är kallare. Det är kallare än igår. Vi får se helt enkelt, för ja. De gillar ju tydligen inte att sitta i topp när det är för kallt. Men å andra sidan så är det lite mer muligt idag, så att kanske det liksom väger upp. Det verkar som att alla är väldigt taggade på att få fram en tjäder nu i alla fall. Ja, det är vi garanterat. Den är prickad, vi får. Häftigt. Det var det. Vart du? Alltså, vart tittar du? 3 centimeter över träffområdet. Mitten av fågeln. Alltså. Vi får åka fram. Okej. Men jag tror vi ska nog fan kunna hitta den, jag får hoppas det. Kanske. Vi ska se nu vart den är, om den ligger där framme. Vi frågar om jag hör sig högt. Fy fan vad spännande. Alltså. Jag är typ rädd att jag höll för högt. För jag höll ju ändå liksom... Precis, alltså... Där klarar vi, Karo. Lite till. Hur känns det? Går det bra? Det går bra, men det känns så där med tanke på att vi inte har någon fågel med oss. Ja, men det händer även den bästa, säg. Det är, vi kämpar vidare, säg. Ja. Vi skitar vidare, så är det ibland. Grattis. Tack. Grattis. Gud, alltså jag... Jag sa ju att hon kunde flyga långt. Gud, vad sjukt. Karo. Jag tappade fullständigt. Jag åkte typ en timme och var så jävla ledsen. Oh my god. Grattis. Fan vad kul. Tack. Jävla fin tjäder. Gud vad fin. Men det är två. Grattis. Hur roligt. Jag hade gett upp. Jag trodde inte vi skulle hitta den här. Nej, men alltså, du var så ledsen. Jag var jätteledsen.
kan du få hålla min första tjäder, känns så jävla häftigt. Som vi har letat och så ligger den här. Jag är så jävla glad just nu. De är så vackra. De är så vackra. Titta där. Titta vad vackra. Jajamän. Vacker. Ja, du träffar långt, långt på håll. Men det är ingen köttförkörning. Det är inte vad folk det. Sista skottet var explosion. Jag blev så jävla arg på mig själv. Så jag bara, nu jävlar, för jag visste inte vad jag ska. Jag hittar ju inte fågeln i siktet. 165 meter, men det. Ja, det är jävla bra läge. Ja! Jag är så jävla glad. Allt det här skidandet. De här två har ju skjutit sina första tjädrar idag. Hur fantastiskt är inte det? Det är galet. Det är helt sjukt. Nej. Nu ska vi gå fram, skida fram. Nu ska vi skida fram och kolla på min tupp. Om det finns något kvar av det jag vill. Wow. Det här är helt otroligt. Ja, vi gav inte upp. Nej, vilka bra. Och den känslan är så otrolig. För att vi har ju hållit på i timmar. Ja, vi har haft så extremt bra guider med oss. Och peppande tjejer och killar. John och Emilia. Ja. Ni är grymma. Alltså verkligen. Alltså, ni är grymma med. Tack, det här måste nog, tror jag, vara den jobbigaste jakten jag har varit med om. Stort tack Emilia. Du får vända på kameran dagen, Emilia, alltså. Så ge ett stort smile. Så där ja. Nu blir det bastu och whisky, eller hur? Bastu. Nu blir det whisky och bastu. Bastu och whisky. Men hallå! Hej! Men det blåser! Ja. Det känns lite jävligt. Men vilka dagar. Men idag så var det lite extra här, så vi fick skjuta på en topp. Första tjäder. Liksom, det är ju magiskt. Och de ska vi nu packa in i vår bil och så ska vi ge oss hemåt. Ni får ju då inte glömma att gå in på Emilias jakt på smaker som finns här på YouTube, hennes kanal. Prenumerera, gilla och kolla på alla videor och kolla även på hennes avsnitt från våra dagar. Mycket spänning, mycket pangande. Och trevliga dagar med mycket mat. Tack snälla för att ni tittat på det här avsnittet. Och som sagt, vi kommer ju ses igen. Fortsätter ni att kolla, så fortsätter vi att skapa. Hej, ja. Sajs!